Hej och välkommen till den här föreläsningen som heter Skönlitteraturens tre huvudgenrer. Idag ska jag berätta lite grann om hur man delar in berättande texter på olika sätt. Den första indelningen gör vi mellan skönlitteratur och sakprosa, som också kan heta facklitteratur. Skönlitteratur, fiction in English. Det är text som är påhittad eller fantiserad och som inte behöver hålla sig till verkligheten. Det är fantasivärldar och sagofigurer som till exempel Sagan om ringen eller Bamse eller Kalle Anka eller någon annan. Däremot sakprosa eller facklitteratur, non-fiction in English, är vetenskaplig text som ska upplysa så att folk kan ta reda på saker. Den måste hålla sig till sanningen och beskriva verkligheten. Ordet genre återkommer ganska ofta när man pratar om texter i allmänhet. Genre är ett annat ord för olika litterära grupper och här kan både skönlitteratur och sakprosa förekomma. Ordet genre kommer från franskan och uttalas genre och betyder en art, en speciellt slag eller en sort. Och inom skönlitteraturen så kan olika genrer vara till exempel saga, en deckare, science fiction och så vidare. Inom sakprosan så kan en genre vara beskrivande och förklarande text, argumenterande text eller instruerande text. Vi ska idag titta på skönlitteraturens tre huvudgrupper som är epik, lyrik och dramatik. Vi börjar med epik. Epik är all berättande text. Ibland talas det om epos, som till exempel Gilgamesh-eposet. Och det är en äldre berättelse i diktform och ett epos förutom Gilgamesh är till exempel Iliaden. Vi har en roman som är den kanske vanligaste formen av berättande texter. Som är en påhittad berättelse om människor och miljöer. Och en underrubrik till romaner kan vara detektivromaner som är väldigt populära i Sverige. Och en ganska duktiga författare som blir översatta till många språk är ju då deckare om brott. Bildningsromaner är romaner där kanske en människa lär sig mer och mer om livet och tänker om och gör andra saker. Science fiction. En berättelse om framtid, gärna med tekniska inslag. Här skulle man kanske kunna tänka sig Star Wars. Fantasy är en berättelse som präglas av fantasi och magi och övernaturliga händelser. Harry Potter är en sådan för ungdom och Sagan om ringen för vuxna men även för ungdom. Den andra formen är novell och som är en kort berättelse och som ofta har en sensmoral eller en poäng på slutet. Lyrik finns det ganska många synonymer till. Till exempel poesi, dikt och vers. Det finns inga exakta regler för hur en dikt ska se ut i dagsläget. Det fanns förr. Men vissa kännetecken, eller ett litterärt ord, stilistiska grepp, kan man använda. Till exempel en uppställning, att raderna inte går hela vägen ut från ena sidan pappret till andra. Man använder sig av metaforer, liknelser, olika typer av rim och anaforer. Och vad det här betyder ska jag förklara nu. En metafor förekommer i nästan all daglig text idag utan att vi kanske tänker så mycket på det. Man använder metaforer för att förtydliga eller ge liv åt en text, att måla upp en bild för läsaren. Ordet metafor betyder överföring. Vi överför betydelser. Ett exempel är folk stormade fram. I betydelsen att folk rusar fram kraftigt. Men om vi tänker efter, människor kan inte storma. Det gör vinden. När det stormar så blåser det kraftigt.
Vi för alltså över vindens egenskaper till hur människor agerar, så att storma blir en metafor. Det var ett verb, men vi kan också göra en metafor kring ett substantiv. Här på bilden så ser vi några olika bokryggar. Och här har vi alltså ordet bokrygg. En bok har ingen rygg. Det har människor. Men någon gång, för att beskriva hur en bok ser ut, så har man använt den mänskliga ryggen för att beskriva boken. Så ryggen blir alltså en metafor. Liknelse. När man tänker på ordet liknelse så finns det ett nyckelord, alltså ett ord som nästan alltid är med, och det är ordet som. Stark som ett lejon, envis som en åsna, klok som en uggla, långsam som en snigel. Falla som en ballong, sjunka som en sten. Vi hittar egenskaper hos något annan väsen eller djur som stämmer överens på en person eller något annat vi vill förklara. Liknelser finns på de allra flesta språk, men de kan skilja sig mellan olika språk och kulturer. Vi har rim. Om du pratar med ett barn i Sverige som kanske går i förskoleklass till ettan eller tvåan och man säger rim, så tänker vi oftast på slutrim. De rimmar hatt, katt, bok, klok, sol, stol och så vidare. Och det här kallas för slutrim. Här ska vi titta på en sångtext som är skriven av Per Gessle. Vi möttes mitt i vintern när mitt hjärta var tömt. Jag placerade dig i drömmen som jag borde ha glömt. Nu faller den från himlen som en trasig ballong. Och här kommer alla känslorna på en och samma gång. Sen ser ni att det står bokstäver efter raderna. Och bokstäverna visar vilka rader det är som rimmar, vilka slutord som rimmar. Det kallas för en rimfläta. A rimmar på A och B rimmar på B. Skulle man sedan lägga till ytterligare en rad så skulle den heta C. Men man kan också ha rimmen A, B, A, B. Där det alltså rimmar då på varannan rad. Ett annat typ av rim är allitteration eller uddrim. Rimmet finns i början av ordet. Och jag vet ingen som kan gestalta det här bättre än en svensk humorgrupp som heter Galenskaparna. Allitterationen är absolut som bäst. Du ska klicka på länken och titta på det här inslaget om ett uddrim när vi har tittat klart på den här filmen. En anafor. Det är också ett stilgrepp eller en metod inom lyriken som innebär att man börjar på samma sätt, men kanske då inte bara på en bokstav utan inledningen i en mening. Vi ska titta på en dikt här som kanske inte är så vacker. Den börjar med jag skiter i, som är en fulare form av jag struntar i eller jag bryr mig inte. Där man ser att författaren har skapat en effekt i att han upprepar hela tiden starten i varje ny rad. Jag skiter i rykte och ära och namn. Jag skiter i guld och pengar. Jag skiter i damernas svällande barm. Jag skiter i deras sängar. Den avslutas med jag skiter i varmt och jag skiter i kallt. Jag tror ta mig fan jag skiter i allt. Anaforen är alltså jag skiter i, men vi ser att här har vi rim. Här har vi ett A, B, A, B, medans C och C. Den här dikten är eventuellt skriven av Gustav Fröding, men det vet man inte riktigt säkert. Den tredje delen, dramatik, är när en text framförs på scen. Och det brukar också kallas för pjäs, drama eller teater. Drama eller dramatik betyder helt enkelt handling.
Vi använder ordet också i dagligt tal, att man är dramatisk till exempel. Är ofta en person eller en händelse med mycket starka uttryck och mycket gester. Det har rötter i det antika Grekland. Man skulle fira vinets och fruktbarhetens gud, Dionysos. Och då hade man festligheter på sensommaren för att fira den här skörden. Och man läste dikter och sjöng. Och det fanns alltid en försångare som sjöng eller läste först. Och så skulle de andra härma. Och så småningom så blev det så att den här försångaren inte bara läste utan faktiskt levde sig in i själva texten och blev någon annan och blev då den första skådespelaren. Och då finns det ett tecken på att den första skådespelaren var en man som hette Tespis och som levde cirka 535 före Kristus. Den första teatern i Aten, huvudstaden i Grekland, och var en festplats. Man hade stora teatertävlingar mellan olika författare där man kanske ställde upp med fyra pjäser var. Alla roller spelades av män. För att man skulle kunna gestalta både män och kvinnor och djur så hade man olika masker på sig. Maskerna innebar också att ljudet förstärktes. Man hade en enorm publik på de här, kanske någonstans mellan 20 och 25 000 personer. Så det var väldigt viktigt att man hördes. Men själva amfiteatrarna, som ni kan se på bild i eran bok, är också konstruerade så att ljudet faktiskt ska nå upp även till den som sitter absolut längst bak. Så det var stor ingenjörskonst i de här teatrarna. Det finns två olika slags drama och det följer med även idag och det är tragedier som gestaltar och visar livets svårigheter och komedier som istället inriktar sig på humor och glädje. Idag kan man också kombinera de här på ett sätt som man kanske inte gjorde i det antika Grekland. Det finns två olika sätt att arbeta med drama och som skiljer sig från litteraturen, och det är dialoger och monologer. Dialoger är ju när två eller fler människor pratar med varandra, ordväxlingar. Och en monolog är när en person pratar och för därmed handlingen framåt. Det finns tre olika berättarknep som antikens författare började med och som finns kvar än idag. Och den första är vändning, och det kan vara så att huvudpersonen kanske har det väldigt, väldigt bra. Allting funkar väldigt, väldigt bra och sen kommer en vändning. Så att det här som en gång var bra blir dåligt och övergår då till en tragedi istället. Eller tvärtom, det går väldigt dåligt, det är väldigt sorgligt. Och sen blir det en vändning och det istället blir bra. Man skulle kunna säga lyckas. Omkastning och det skapar ju spänning och den som tittar på dramat känner ju på sig att det är någonting som ska hända. Man pratar också om lättnaden efteråt när man faktiskt har sett någonting som man tycker är hemskt. För hur känner man sig när man har sett en skräckfilm? De flesta av oss är nog väldigt upprörda och rädda, men vi är också väldigt glada över att det är över. På samma sätt som när man har haft en mardröm och man vaknar och kommer till sans så är du väldigt glad för att det faktiskt var en dröm. I många pjäser så finns det alltid en person som är väldigt självsäker och stöddig. Och ofta så går det ganska dåligt för den här personen på slutet. Det som kännetecknar den här personen är att han är väldigt självsäker och väldigt stöddig och säker på sig själv. Men har inte så mycket insikt kring saker eller andra personer. Den tror sig säkert vara bättre och duktigare och smartare och vackrare än alla andra och än vad de i själva verket är. Men det som händer är att den här personen förlorar på slutet. Den här sättet att se på sig själv kallas för hybris. Och det är också ett uttryck som vi använder än idag. Det var de tre delarna som vi skulle gå igenom idag när det gäller skönlitteraturens tre huvudgenrer.
Hoppas att du har kunnat lära dig någonting idag. Vi hörs!